Det här är svenska folkets dröm. Våta dröm. Vilken del av svenska folket då? De som har tappat allt hopp. Det är okej, det är rätt bra laddning på den här. Ja, men tanklocket är för stort. Kolla där! Ja. Det där var faktiskt riktigt jävla coolt. Men vad kostar den? 500 000. 500 000! Jag druckit 1,5 liter smoothie idag, så den kanske kommer upp om du kör lite för aggressivt. Som en gammal jänkare, ja, känner du? Nej, nu kör du av. Nästan av. Tänk dig att hela Sveriges befolkning åker runt i en bil som är helt värdelös på gokartbanan. Ja. Och komforten är inte dålig nu så här. Nej, men den är inte tipptopp tjofadruttan lejig heller. Nej, vi är extremt nöjda med tillförlitlighet, med utrymmen och allting som är praktiskt och ekonomin och så vidare. Kan du göra så att den här blir cool att åka i? Jag kan inte rädda den här. Den var sämsta bilen någonsin på banan. Ja, det var den. Today, tomorrow, Toyota. Förnuft och känsla, Peder Karlsson, Alrik Söderlind. Yep. Toyota RAV4, laddhybrid. Det här är svenska folkets dröm. Våta dröm. Vilken del av svenska folket då? De som har tappat allt hopp? Nej, de som vill ha en miljövänlig, en ekonomiskt liksom så här bra familjebil. Rymlig, och stor och driftsäker och ja, men en bra bil. Det är alltså Europas mest sålda SUV. Det såldes 1 miljon förra året. 1 miljon sådana här? Ja. Det var Sveriges näst mest sålda bil förra månaden. Sveriges näst mest sålda bil? Japp, den här har chans att gå upp i topp faktiskt. Är det sant? Mest sålda bilen. Det här är den bilen som folk har väntat på. Ja, det är som att vänta på pension. Herregud, jag satt och tittade på frukost-tv häromdagen. Ja. Då var det en 48-åring som vann en jävla massa pengar på pris. Ja. Och så, vad ska jag göra med pengarna? Nej, det här blir ju ett fint tillskott till pensionen sen. Tänkte, har du gett upp livet totalt, människa? Jävla, jag hade lust att spåra upp han och liksom ge han en örfil. Han kanske köper en RAV4. Han köper säkert en RAV4. Du, jag har aldrig sett ett större tanklock i hela mitt liv. Nej, inte jag heller. Nu hoppas jag att det är ett jättestort hål här i, så att det finns en anledning. Det är jättemycket ström som ska in här. Men det är det inte, det är ett pyttelitet hål. Ja, det är lite. Förklara varför Toyota har gjort det här tanklocket gigantiskt. Det kan jag inte, men batteriet är på 19 kWh och det tar 2,5 timmar om man laddar med wallbox och 7 timmar om du har bara vanlig hemmaström. Så att, det är okej. Det är rätt bra laddning på den här. Ja, men tanklocket är för stort. Baksätet? Ja, vad ska jag säga? Man sitter faktiskt i mycket utrymmen. Det är bra. Lite lågt möjligtvis, men det är bra. Ja, det är lite lågt, ja. Man sitter lite lågt. Men det är mycket utrymmen framåt, uppåt, sidan. Oj, är det taklucka eller? Eller bara slapptak? Det är glastak. Kolla där! Ja! Jävlar vad coolt! Det är läckert. Det där var coolt. Det är läckert. Det där var faktiskt riktigt jävla coolt. Det där var coolt. Det där har jag aldrig sett förut. Nej, det är faktiskt bra. Det har funnits förut, men det går att slå av så man kan ha vanligt också. Så man måste inte ha det där, men det är bra. Ja, det där var faktiskt ett riktigt steg häftigt. till. Men här, varför ska jag sitta här? Jag sitter aldrig i baksätet på en bil. Ja, men du ska kanske ha någon nära kära som sitter. Ja. Den lutar ju neråt. Det är ett riktigt stort bagageutrymme det här. Jaha. Alltså det är en rymlig bil det här. Dubbla sladdar. Ja, det här är för hemmaladdning och det här är för... Det här måste vi lägga ner här. Det gör vi, för den kommer ju snart snurra runt annars på banan. Det är Eller alltså Sveriges näst mest sålda bil överhuvudtaget i september. Vad fan är det här? Vad fan är det där? Kan det ha att göra med pumpning av däck? Vad är det för någonting? Kinesisk text. Ja, det är någon däckgrunka. Det ska vi inte använda idag, tänkte jag. Nej, okej. Ja, det här var jättespännande. Sveriges näst mest sålda bil, helt enkelt. Det här är alltså den bilen du vill ha. Nej, det är inte den bilen jag vill ha. Säg inte om det. du är en vanlig, hedlig svensk som betalar skatt och sådär. Ja, påstår du att jag är någon jävla skattesmitare? Nej, jag sa att det var det värsta jag har hört hela mitt liv. Om man är en vanlig, hedlig svensk som betalar skatt så vill man ha den här bilen. För den har låg skatt, den går att köra på el och den har alltså det miljösamvetet. Och sen så har den också de här som inte vågar riktigt gå på elbil helt ordentligt. De kan ju ha bensinmotorn. Men vad kostar den? 500 000. 500 000? Det kostar alltså 150 000 extra för att få den här elkörbarheten. Mot en vanlig RAV4. Så för att spara 900 kronor om året i bensinpengar så lägger man 150 000? Du kommer spara mycket mer än så.
Om man kör 2000 mil ungefär, eller över Men det är ju inga som gör. Nej, men kör man 800 mil på el då är det liksom... Men hur ska du kunna köra 800 mil på el? 7 mil på varje laddning. Alltså det är inte många resor som är längre än 7 mil. I snitt. Herregud. Kan man stänga bort den här, tror du? För det ska gå att ha... Det är ganska coolt. Ja, det är coolt. Varför ska du stänga av den för? Det vet jag, för att se om den kan vara som en vanlig backspegel. Ja, men det är det du kan. Dra i den där vanliga. Då dra i den. Tryck den framåt. Nej, men alltså, du ser väl flärpen under som klassisk? Där. Sådär. Nu. Nu vart det svart bara. Nej, nu vart det ju en vanlig backspegel. Ja, det vill vi ta. Nej, det vill vi inte. Det är någon jävel i någon jävla Kia där bak och hetsar. De är sådana Kia. Det är Kia-ägarna som... Ja. Ja, kör. Vad ska vi säga om den här pärlan? Världens mest sålda... Europas mest sålda. Europas mest sålda SUV. Det är en av världens mest sålda SUVar. Och SUVar, alltså försäljningen av SUVar är ju så jäkla störd. Fram till 2023 kommer det säljas 50 miljoner SUVar i världen. Alltså herregud. Det fördubblas, antal SUVar fördubblas. Alltså, folk vill bara ha SUVar. Ja. De vill inte ha kombi längre. Det är konstigt. Ja, eller för sig, det är väl inte så jävla konstigt. Nej, att man sitter högre och så bryr man sig inte om... Men varför är den här just mest såld? Ja, det är ju för att den är Toyota. Och så tittar vi på vad ägarna som har satt betyg på sina Toyota RAV4, inte just den här med laddhybrider, men de är ju extremt nöjda med tillförlitlighet, med alltså, utrymmen och allting som är praktiskt och ekonomin och så vidare. Samtidigt så är de inte... Den är ju dyr för fan. Ja, men totalekonomin blir bra. Och samtidigt är de inte så nöjda med sitt köp ändå, för de är inte kära i sin bil. Nej, det här är en bil man köper genom att titta på siffror och mått och papper. Man köper ju inte den här bilen för någon så här... Ja, men det är en riktig förnuftsbil. Ja, exakt. Så är det. Väldigt förnuftig. Men de tycker att den är trist att köra, de tycker att den är ganska bullrig, ganska obekväm fjädring och... Är det här ägarna som säger det här? Ja. Herregud. Ja. De är ju skitmissnöjda. Men de gillar ju inte riktigt det här upplevelsen av bilen. Och de skulle kanske inte heller gjort om köpet, men de satt ju och räknade och tittade och funderade och kom fram till att det här är absolut det bästa köp man kan göra. Är du pigg? Herregud. Nu är det bara el 110 hästar. Nu har vi bara eldrift. Där kom den igång med alltihopa, va? Ja, jag vet inte. Hur många horsepower är det bara el då? 110 ska det vara. Och 306 hästar totalt, så den är ju snabb. Toyotas första laddhybrid var i Prius, den kom 1997. De har ju byggt 4 miljoner Priusar. 4 miljoner? Ja. Den första var ful som stryk, men man byggde ju upp väldigt... Alltså man byggde den tekniken som ingen annan hade. Väldigt snåla bilar, och man tog ju verkligen greppet om miljöbilsvärlden. Ja. De var duktiga. Alltså Toyota är duktiga. Det här är ingen njutbar upplevelse. Jag sitter här. Ja. Ja, men då, kvalitetskänslan är helt okej, eller? Det är värme i ratten, det är bra. Ja, du ser. Eller är det bara jag som är handsvett? Handsvett. Nej, jag tror att det är värme i ratten. Ja, men den känns helt välbyggd, eller hur? Ja, det är inget fel på den. Nej. Nej. Och komforten är inte dålig nu så här. Nej, men den är inte tipp-topp tjofaderuttan lejig heller. Nej. Har du frågor? Ja, det har vi absolut. Skulle du kunna äga en sån här bil? Nej. Undrar Pontus Lundqvist. Nej, Pontus. Varför inte? Därför jag tycker den är helt död. Är den snygg, undrar Pontus igen då? Nej. Ja, men den ser kaxig ut. Alltså, Tycker du? Jag tycker jämfört med vad? Kia Niro. Nej, jag tycker inte den känns så kaxig. Jag får ingen feeling av den här bilen. Den är säkert tipp-topp, superduper, hej hopp, faderullan, lej, bra. Men det är inte så här, nice alltså. Den är inte så här... Men du kan få den här eller en V60 laddhybrid. Vilken skulle du ta då? Jag skulle nog fan ta V60 alltså. Ja, den är lite sexigare, det håller jag med. Faktiskt. Den är inte lika bra kvalitet. Och nej, det kan nog stämma. Nej, så är det. Men som bil betraktat skulle jag nog hellre sitta i V60. Faktiskt. Ja, men jag gillar ju interiören och alltihopa mer i en V60. Ja. Peder, kan du med din stil och din glamour klä upp en bil som RAV4
Alltså, kan du göra så att den här blir cool att åka i? Jag kan inte rädda den här. Trots all min swag. Är det säkert? Nej, jag tror inte det. Går inte liksom att man ser dig svänga förbi macken. macken. Men det här är en bil man inte... Den här köper inte en bilintresserad människa. Han köper inte RAV4. En människa som tänker väldigt, väldigt förnuftigt och tänker att jo, men den ger det här och den ger det här och den har det här och man får in 22 mjölkbackar och man har det här och man har det här och man har det här. Absolut, men har du bilintresse så köper du inte en RAV4. Jag kan inte se det. Om man är intresserad att köpa en jättebra bil så kan man absolut köpa den här. Ja, men en bilintresserad människa... det här köper man utav behov. Transportbilsintresserad. Det här är behovsorienterat. Man köper inte den här för att men fan, en Toyota hade varit coolt liksom. Nej. Jag tror det finns folk som skulle tycka fast den är snygg och allting. Ja, men då har de folken fel. Här sitter vi i svenskarnas drömbil och har det så mysigt, tralala. Alltså, om man nu får den här eldriften då får man 306 hästar så den är ju snabb. 306 horsepower. Japp. Jag hade alltid AMG förut i sina bilar, 306 i AMG 55. Varför just 306 hästar? Var det någon sån här tysk kilowattlag eller någonting? Det tror jag. Ja. Men så du kapar ju över 2 sekunder till 100 genom att få den här miljösaken. Så att den mest miljövänliga Toyotan är ju den snabbaste också. Det är ju fantastiskt. Det är fantastiskt, eller hur? Jag druckit 1,5 liter smoothie idag så den kanske kommer upp om du kör lite för aggro. Jävlar vad högt och konstigt. Man sitter väldigt högt. Det gör man. Det är en SUV. Det känns som att man sitter på en pinnstol. Den går mjukt. Tycker du? Väldigt soft. Alltså det är ingen... Jag tycker det känns som att jag sitter på en barstol och balanserar. 110 hästar tror jag den har. Nu var du på väg ut där. Om man bara köper el. Oj, nu var han i rutan. Herregud, hur du kör. Är det inte... Mätaren blir röd. Nu ska jag vara tyst. Vilken jävla mätare? Här. Ja, men ska man behöva... Herregud. Den har ju de här jättesega automatlådorna som gör att man inte förstår sig på motorvarv och hastighet eller temperament. Så det är inte bilen man köper för att det är kul. Det tycker inte det, nej. Nej. Den undersyn och fantastiskt. Den hasar. Den är som en gammal jänkare. Ja, du kommer... Nej, du kör av. Nästan av. Ja, oj. Alltså den känns som att däcken är alldeles barum. Eller hur? Oj. Elefant. Så här bakelitdäck eller så. Alltså den är väldigt, väldigt bekväm. Ja, ska vi någonsin kränga av däcken från fälgen på någon bil så kommer det vara på den här. Nej, jag tror att jag ger mig nu. Det är alltså den snabbaste RAV4 någonsin det här. Det är så är det. Ja. Och det säger ju kanske inte så jävla mycket. Nej, det säger inte jättemycket, det kan jag hålla med om. Har du fått av anti-spin? Ja, nu är allting avstängt alltså, så nu kommer det hända grejer. Känns det bra? Ja, det känns fantastiskt. Jag känner det var mjukt den här. Och det känns som att den inte riktigt vill svänga dit jag vill. Nej. Och jag gav på lite gas där. Mellangas. In i var det som kött? In i hårnålen. Det känns att den är ganska snabb, men det känns inte som att den vill åka dit jag vill så att säga. Den första kom 94 kom den första RAV4. Ja, och 97... Oj, herregud vad den är... Fan vad den understyr alltså. 97 till 2003 då gjorde de faktiskt några tusen stycken helt eldrivna som de sålde, eller leasade ut i USA. Som någon sorts test, men... Oj, den skjuter på. Känner du att den skjuter på bakifrån? Ja, men vet du varför? Den bryr sig inte om att man har fullt ställ på ratten. Den fortsätter rakt fram i alla fall. Och jag tror inte den synkar inte, verkar som drivningen bak och fram ordentligt. Alltså, den känns inte... Jag tror du ska köra av. Jag är helt säker i 20 km/h. Jävlar vilken jävla pers det här var. Ja. Vet du, den här, i alla fall den här elversionen den byggde man tillsammans med Tesla. Varvtid. Varvtid. Jag är jättemed, är du med? Ja, jag är med. Klara, färdiga, kör! Nej, nu var det paus. Du hade ställt in den på någon sorts timer. Nu ska vi se. Måste sätta i P istället för R. Nu har vi varvtid här. Färdiga, kör! Och Peder kör.
dammar vi. Ja, men det är inte Accelerationen alls kom så- lite sent. Alltså den söker ju kraft hela tiden, känner man. Samtidigt som den... hela bilen vibrerar. Ja, jag vet inte vad de gör. Diffar. Det är någonting som... Nej, det här var inte... Alltså, vi har ju testat den här bilen i tidningen. Den får inte höga betyg för körglädje, kan jag säga. Nej. Nej! Du slår i vid kanterna! Herregud, hela Hör du bilen hur det bara... låter? Satan vad den beter sig konstigt. Alltså, den är för stark för sitt eget bästa. Nu har jag gasen i botten. Ja, det är bra. Det är en bra strategi när man ska köra varvsitt. Och så ska du bromsa. Och vilken jävla inbromsningskänsla. Vilken var bra underbar, bromsar. mysig pedalkänsla då. Oj, den skriker. 47-79. Tänk dig att hela Sveriges befolkning åker runt i en bil som är helt värdelös på gokartbanan. Ja, det är upprörande. Ja. Att Om de bara visste. Va? hur dålig bil de har på gokartbanan. Ja. Alltså det här är faktiskt den enda kanalen jag vet i hela världen som jämför bilar på gokartbanor. Så ska man köra gokart så måste man ju liksom, med gokartbanan måste man se på det här för man veta om man har köpt rätt bil. Faktiskt. Det är viktig konsumentupplysning. Det här är konsumentupplysning på det finaste sättet som går att få. Bra. Toyota, de ledde ju med Prius, då ledde de ju hela den här utvecklingen mot miljövänliga bilar. Ja. Men sen så hängde de inte, de gjorde den här lilla serien med eldrivna RAV4, men sen hängde de inte på. Okej. Så att enligt Green Car Report så finns ju inte Toyota med liksom på kartan vad det gäller miljövänliga bilar. Alltså folk har tappat det här med... Att Toyota är miljövänligt. Ja. Today, tomorrow, Toyota. Jag tror att den optimala bilen är en... den kanske inte finns än. Men det är en SUV, tror jag. Mm. Och den är snabb. Den har massa mos. En riktigt hård laddhybrid SUV kanske. Mm. Som man kan köra 5-7 mil på med el. Då. 10 mil om jag skulle vara med här. Ja, 10 mil med el. Mm. Och sen så har den så här 650-700 hästar på bensin också. Den bilen är nog den optimala bilen. Det kan vara så. Eller så tror jag att den är helt eldriven. Vad är det närmaste vi har kommit? Bentaygan kanske? Är det den närmaste optimala bilen? Den hade absolut ingen el någonstans. Nej, men den finns ju som laddhybrid. Eller finns Ja, den som hybrid? Den kommer som laddhybrid. Ja, den som laddhybrid kanske. Eller Tesla Model Y. Nej. Lasse, han undrar ju hur ljudkomforten är i den här bilen. Alltså, motorn går tyst naturligtvis när man kör på el. Ja, den går ju inte då. Så att... Jo, elmotorn går när man kör. Ja, elmotorn ja. Ja, så det är inte tyst. Men när man väl ska hetsa den här bilen... Finns det någon elmotor som går inte tyst? Ja, det finns ju vissa som låter lite mer. Taycan kan man få låta... Ja, men det är för att man vill. Ja, men där alla går egentligen tysta. Men i alla fall, när vi nu hetsar den här bilen och gasar på, då får den här tråkiga automatlådan, då går det mycket höga varv och den... Alltså, men den låter ju inte kul då. Men det är så... Jag får lite Outlander-feeling i den här jäveln. Outlander? Ja. Okej, ja, du är hemma där. Ja, jag får samma feeling. Mm. Och det är ingen bra feeling. Nej, jag förstår. Men den är inte jättebra jämförelse i klassen heller vad gäller ljudnivå. Men vad gäller vägljud framförallt gillar jag inte. Okay. Så att den är inte... Men varför köper alla den då? Alla ägare är missnöjda. Den är dålig i klassen. Vilken är den bästa i klassen då? Alltså när vi testar den mot till exempel XC40, laddhybriden, så är den här mycket, mycket bättre. Den är billigare, den är rymligare. Ja. Alltså det är ett bättre köp. Vilken är bäst i klassen? Om du vill läsa, om du vill veta allt, så köp tidningen eller kolla på vår hemsida så kan du läsa test av den här bilen mot till exempel XC40 laddhybrid. Vilken är bäst i klassen? Den här bilen är bäst i klassen. Om du räknar alltså, allt förnuftigt och lite körglädje. Den här bilen är ju inte bra på körglädje. Vad är det här för klass? Det är en mellanklass SUVar kan vi säga. Ja, då ska inte jag ha något sånt. Hur långt går den på el under Hasse? Ja, vi körde den alltså i vår testslinga och kom nästan 7,5 mil. Så det är mycket. Volvon kom ju dryga 4 mil, så det är en väldigt stor skillnad. Sen så har den här också värme på el. Och Volvon har, det är därför den har så stort tanklock. Nej, locket är inte stort. Det är luckan kanske utanför. Men alltså Volvon, den ligger ju efter vad gäller elektrifiering. Dels kommer den kortare och dels så går ju bensinmotorn igång när du vill ha värme i kupén. Så den här är mycket, mycket smartare. Och det här, jag pratade förut om koldioxidutsläpp för alla Toyota-bilar i hela Europa. Det ligger på någonstans 33 gram i snitt. Volvo ligger på 130 gram. Alltså Volvo ligger typ 40% högre i utsläpp. Så att Toyota är duktiga på det här med miljö, fast man har tagit bort själva imagen som miljömästare. Vakna nu! Intressant.
Hur blir ekonomin jämfört med en vanlig RAV4? Hur långt måste man köra laddhybriden för att den ska bli lönsam? Undrar Kalle. Om man på privatleasar den här så kostar den Spången. ungefär 1200 kronor mer än den vanliga RAV4. Så att kör du... Ska du köra upp 1200 spänn i sås då? Ja. Varje månad? Ja. Det gör man ju inte. När man har en sån här bil. Nej, det gör man inte. Det gör man Nej, inte. då är det bättre att köpa en vanlig alltså. Alltså, det är svårt. Jag tror någonstans när vi kör 2000 mil per år, om man köper bilen och äger bilen, så kommer det bli någon sorts... Men 2000, hur många kör 2000 Nej, mil? det är inte så många som gör det. Det är tjänstebilsförare med. Tjänstebilsförare ska ju definitivt ha en sån här. Men det är svårt att räkna hem en laddhybrid. Ja. Samtidigt så är ju känslan då lite mysigare. Och andransvärt är mycket, mycket bättre. Så att det kommer, jag tror att det kommer på sikt bli bättre att köpa den här faktiskt. Vad skulle du vilja sätta för betyg på den här, Alrik? Europas mest sålda SUV. Ja, det är spännande. Alltså, det är ju faktiskt en förnuftig bil. Ja, den är ju förnuftig som fasen. Men den är ju... Den är rymlig. Och nu blir vi överkörda. Den är rymlig, den är driftsäker, den har alltihopa. Och den har en av marknadens längsta körsträcka på el. Det är inte en elbil, men den kommer ju passa många fler förstås. Så jag är generös, jag ger den 7 poäng. 7 points. 7 points. 7 points. Ja. Känslobetyget blir inte högt. Jag får ångestladdade tillbakablickar, vibbar till Outlander som är mitt absoluta Din hatobjekt. gamla bil. Det är samma klass, det är samma så här döda känsla. Det är ingen känsla. Ja, fast den här är ju smartare och bättre. Ja, den är smartare och bättre, men nu är inte, det är därför Nej, jag är här. det Det är därför ja. du är här. Då får väl du sätta en 8 i så fall. Jag sätter en 2 på den här. Ja, Den är var tufft. sämsta bilen någonsin på banan. Ja, det var den. Den var det. Ja, det var den. Den var inte långsammast, Nej, tror jag. fast den är ju skojigare att köra en Kia Niro på vanlig landsväg, för den har ju mer mos. 306 hästar, 0-106 sekunder. Det är ganska bra. 0-106 sekunder är ju bra. Ja. Ja. Men okej, 2,5 då. 3? 3? Nej. Tycker du det? Nej, jag vet inte. Nej, du ska stå för dig. Ja, nej, men jag ser för många likheter med mitt största hatobjekt i världen. Ja, det är hårt. Och därför så får den 2,5 poängs. Ja, men då så. 2,5 poängs. Då vet Mer ni- känslobetygen så får man inte när man köper en mellanklass. Man kan köpa Europas en- mest sålda. Det bara är så. En smart bil, yes, men det kanske inte är den skojigaste bilen. En smart bil, ja. Men det finns annat här i livet. Livet kan ge mer. Livet kan ge mer. För det är 500 000 också. Tänk Jag tycker det. vi ska sträva efter, sikta högre. Alltså det finns andra bilar för 500 000 som Ja. är skojigare Ja. och eldrivna också. Jag skulle ju lätt, om jag köpte den här som privatperson, skulle jag lätt lägga 500 000 på en lätt begagnad stor SUV istället. Det är du, ja. Ja, Ja. lätt. Lätt. Just det. Ja, men vi säger så. Ja, jag tror inte vi kommer nej, längre. Vi kommer inte längre. Men det är en bra bil. Läs testet. Ja, läs testet. Japp. Och bilda er egen uppfattning. Ni är stora nog att göra det. Vi åker nu. Hej då.